Ermeni Hodinge! Halit! Kom igen nu, Hodinge! Jasse, mellantiden. Mellantiden. Bra, Carlo! Bra, Carlo! Bra, Jossan! Häng på nu, Carlo! Tappa inte den nu, häng på nu! Så bra ut det här, tycker jag. Caroline var nästan inte det. Är hon 94 tjejen här? Inte säkert, hon är stark ut, Carlo. Kom igen nu, Caroline! Kom igen nu, Jossan! Bra, Jossan! Bra, Jossan! Upp och jobba nu! Upp och jobba nu! Jobba nu, Carlo! Häng på nu, Carlo! Jättebra! Kom igen nu, Carlo! Ja, titta! Bra! Nu kommer tillbaka. Nu tappar de lite i täten här. Nu är det jävla rönt. Nu är det jävla rönt. De har varit i gymmet. De har gjort gymmet. Ja, det är bra. Offensiv löpning, det gillar vi. Oj. Någon vurpade. Ajajaj. Kom igen nu, Caroline! Här är Caroline! Bra, Caroline! Bra, Caroline! Nu är det där! Kom igen, Caroline! Kom igen nu, Jossan! Här är Caroline! Kör nu, sista! Kör nu, Caroline! Kom igen nu, Caroline! Härligt! Nu, kör nu. Ja, Jossan ser stark ut också. Härligt! Ja, fan, Karo gör det härligt. Oj. Mycket bra. Hon gör bra. Hon är för tid. 2, 12, 13, 14, 15. Ja, hon ser bra ut här, Karolin. Härligt slag. 22, 23, 24. Bra, Karo! Bra, Jossan! Bra, Caroline! Härligt! Bra jobbat! Bra jobbat, tjejer! Härligt jobb, Caroline!